Robert Dahlgren, din karriär, den börjar på gokartbanan. Stämmer det? Ja, den började ju här på Fasviksring. Var här många, många gånger. Jag började när jag var en tvär skithög egentligen, men var väl en förutsättning att man hade en halvtokig farsa då. En mamma som inte riktigt förstod vad det var vi höll på med då, men jag har hållit på att träna sedan jag var 6 år och började tävla när jag var 9. Hur kommer det sig att du kör just Volvo? Ja, de betalar bäst. Nej, jag vet inte. Men, ja, jag försökte ta mig upp till Formel 1 och gick den vägen. Men man betalar sig ju upp egentligen och ihop med framgångar. Då, att man får billigare styrningar om man gör bra resultat. Men för att göra bra resultat måste man sitta i bra bil och det kostar pengar. Och det var där det knep. Och jag hade inte finansieringen hela vägen och försökte nå dit. Och i samma veva som jag blev nekad en sitt som testförare i Formel 1 och så ringde Volvo och frågade om jag var intresserad av att köra som fabriksförare. Och var beslut ganska enkelt från att betala 10 miljoner till att få pröjst. Så att då tyckte jag att det kändes som en ganska skön väg. Just innan du ska ut på ett race, är du nervös eller fokuserad? Hur ser det ut? Ja, ofta är man ju lite spänd innan då, men det brukar släppa när jag sätter mig i bilen och vet att det inte finns någon återvändo. Då brukar jag bli extremt trött. När jag var nervös innan och så blir jag extremt trött när jag sätter mig i bilen. Sen nästan somnar i bilen innan jag ska ut och det är då det brukar gå som bäst. Jag brukar inte vara så uppspelt utan mekanikern brukar säga att det ser ut som att jag ska få en testdag. Jag tycker det är härligt att bara leka och garva med killarna och ha det ganska skönt. Så att, då brukar det gå bra. Det här med att du bor i Skellefteå och att du ska flänga runt, hur fungerar det? Ja, jag har ju fru och barn så att det är perfekt att vara i Skellefteå. Jag tyckte att vi har sagt det hela tiden att vi skulle vilja att barnen ska få växa upp här då i Skellefteå. Och då frågade jag om det var möjligt och sa de att jag får väl flyga till tävlingarna då. Så att det har väl blivit så då istället. Ni har ju en son, jag tror att han kommer att följa sin fars fotspår? Ja, det hoppas jag inte. Nej, det är väl, ja. Det hade varit roligt att vara ute på banorna och så, men jag vet inte, det får han väl välja själv. Det beror väl på vad han har för intresse. Förutom motor och sådana aktiviteter, har du några andra intressen som ligger varmt om hjärtat? Ja, jag gillar ju faktiskt, jag tycker discgolf är grymt kul. Alltså. Kasta frisbeegolf för allmänheten gissar jag väl, men det är grymt kul. Och, ja, vanlig golf, hockey gillar jag också, brukar vara på isladan och kolla. Så att, sport i allmänhet, man är ju tävlingsmänniska så man är ju helt galen i sport. Då. Hur mycket tid tar den här sporten i anspråk för dig? Ja, nu tar det inte så mycket faktiskt som man kan tro. Jag tränar ju i fysträning och så då, som tar tid och en del tester under vintern och så, men det är ju roligt så att det anser jag inte tar så mycket tid då. Men det blir ju en del resa och lite aktiviteter och sådär som man gör genom Volvo och sponsorerna som är med då, som vill ha lite sånt då. Hur viktig är fysiken och just vikt i det sammanhanget? Ja, man kan väl jämföra egentligen med någon, de som rider med hästar eller boxar eller någonting. Vi väger in varenda gång vi är på en tävling så är det viktigt med vad jag väger och så. Och för att sätta bilens balans, viktbalans då, så är jag en stor del i bilen. Då ska jag helst vara ganska lätt. Och fysträningen, klar, kondition ger ju koncentration. Då. Vi har en 65 grader i bilen när vi kör då i... Jag sitter i bilen i ungefär en timme och är effektiv tid kanske en halvtimme då som man arbetar. Och i den värmen så krävs det att man har lite kondition. Då, så att, jag försöker i alla fall träna en 10 timmar effektiv tid i veckan. Då. Vi har tänkt här också nu, din karriär börjar ju med gokart. Nu är vi på Fastech Ring utanför Skellefteå och vi ska se vad du går för. Och du ska köra mot mig. Känner du dig nervös? Ja, hemskt nervös känner jag det. Ja, jag växte upp på den här banan så att jag borde väl kunna en hyfsat i alla fall. Men man har ju blivit slagen före så att, så att säga.